Maten ser fin ut, men portionerna är verkligen små. Ja, jag blev också lite förvånad när maten kom. Jag är faktiskt fortfarande hungrig. Samma här. Kanske borde vi ha beställt 2 rätter. Ibland tycker jag att restauranger gör portionerna mindre. Ja, särskilt på dyrare ställen. Bor du här i Stockholm? Ja, jag bor i Vasastan. Och du? Jag bor på Södermalm. Där finns också små portioner ibland. Det är tråkigt, speciellt om man är hungrig efter jobbet. Verkligen. Vet du någon restaurang med stora portioner? Min bror brukar gå till en pizzeria i Sundbyberg. Han säger att pizzorna där är jättestora. Det låter bra. Pizza gör mig alltid mätt. Jag gillar också pizza och pasta. Pastan här ser god ut men så liten tallrik. Nästa gång kanske vi kan prova buffé istället. Ja, på buffé får man oftast ta hur mycket man vill. Precis, och man slipper vara hungrig. Har du något favoritställe för buffé? Jag tycker om asiatiska bufféer i city. Där kan man äta sushi, nudlar och sallad. Låter gott. Jag älskar sushi. Och du? Jag gillar sushi också, men lagom mycket. Kanske borde vi gå dit nästa gång. Ja, det vore kul att äta tillsammans igen. Absolut. Men idag får vi nöja oss med små portioner. Vi kan alltid köpa en glass efter maten. Bra idé. Glass gör mig alltid glad. Vilken smak gillar du mest? Jag tycker om choklad. Och du? Jag älskar jordgubbsglass. Perfekt avslutning. Då blir det glass efter den lilla middagen. Har du märkt hur högljutt vissa pratar på tåget? Ja, det är svårt att koppla av ibland. Jag försöker alltid läsa eller lyssna på musik. Men det är svårt när folk pratar så högt. Speciellt när de pratar i mobiltelefon. Det känns som att vara mitt i deras samtal. Ja, det är som om de glömmer andra omkring sig. Tror du att alla stör sig på det? Jag tror det. Många vill ha lugn och ro på tåget. När jag pendlar mellan Göteborg och Malmö händer det ofta. Jag tar ibland tåget till Stockholm. Samma sak där. Kanske borde tågen ha tysta vagnar överallt. Det vore skönt. Finns det inte redan ibland? Jo, men de är ofta fulla eller långt bort. Har du någonsin sagt till någon att vara tystare? Nej, jag vågar inte. Och du? Inte jag heller. Jag brukar bara sätta i hörlurarna. Jag med. Eller går till en annan plats om det finns plats. Det är ofta barn som låter, men ibland vuxna också. Ja, ibland hela familjer som spelar kort och skrattar. Det är trevligt för dem, men svårt för oss. Man vill inte vara oartig och klaga hela tiden. Nej, det är svårt att hitta en balans. Tågresor ska ju vara avslappnande, tycker jag. Ja, vi sitter ju här för att njuta av resan, inte bråka. Har du några tips för att ignorera ljudet? Jag brukar lyssna på lugn musik eller poddar. Ibland hjälper det att titta ut genom fönstret. Bra idé. Landskapet är fint nu på våren. Ja, och ljuset gör allt mysigare i vagnen. Det känns nästan som ett litet äventyr, trots ljudet. Ja, det gäller att se det positiva med tågresan. Exakt, och samtal som detta gör resan trevligare. Vilken trevlig restaurang det här är. Ja, det är mysigt här. Jag gillar ljuset. Titta, servitören har inget block med sig. Oj, du har rätt. Han skriver inte ner beställningen.
Hur kan han komma ihåg allt vi säger? Jag vet inte. Det verkar svårt. Jag glömmer ibland vad jag vill beställa. Samma här. Jag tappar lätt bort mig. Tänk att memorera 5 rätter utan hjälp. Och drycker också. Det är imponerande. Kanske tränar de här på det särskilt. Ja, kanske i Stockholm är det vanligt. Tror du att han någonsin blandar ihop något? Jag undrar. Det skulle vara pinsamt. Men han verkar lugn och självsäker. Det måste vara mycket erfarenhet. Servitörsyrket kräver nog bra minne. Definitivt. Och bra tålamod med gäster. Ja, särskilt när det är mycket folk. Jag är imponerad av servitörerna här. Vad hette han, sa han sitt namn? Jag tror han heter Erik. Typiskt svenskt namn. Trevlig kille. Vi borde tacka honom extra om allt blir rätt. Absolut. Jag hoppas han minns min vegetariska rätt. Och mitt kaffe utan mjölk. Vet du, min moster var också servitris. Hon tränade hemma genom att minnas långa listor. Smart! Det kanske vi borde också testa. Jag skulle nog bara glömma bort kaffe ändå. Haha, vi låter proffsen göra sitt jobb. Ja, nu ser jag att maten är på väg. Hej Erik, har du haft en lugn morgon i receptionen? Hej Anna, ja, ganska lugnt. Bara några få gäster hittills. Skönt att höra. Men ibland kan det bli stressigt, eller hur? Ja, speciellt när kunderna blir arga eller frustrerade. Precis. Igår var det en kund som skrek åt mig. Oj, vad jobbigt. Hur gjorde du då? Jag försökte vara lugn och lyssna på honom. Jag sa att vi skulle göra vårt bästa för att hjälpa till. Bra gjort. Det är inte lätt att hantera arga kunder. Tack. Vad gör du om en kund börjar höja rösten? Först försöker jag förstå varför kunden är upprörd. Sen förklarar jag vad vi kan göra för att lösa problemet. Ja, det är viktigt att visa att vi bryr oss. Ibland hjälper det att kalla på en chef om det blir för svårt. Är det ofta du måste be om hjälp av en chef? Inte så ofta, men det har hänt några gånger. Jag känner likadant. Oftast löser vi det själva. Det känns bra när man klarar det själv. Ja, men ibland behöver man stöd från kollegor. Verkligen, vi har ett bra team här på kontoret. Jag är glad att jobba med dig och de andra. Detsamma, Anna. Tillsammans blir det lättare. Tror du vi borde ha mer träning i att möta arga kunder? Det vore bra med en kurs eller workshop ibland. Vi kan föreslå det för chefen, kanske nästa månad. Bra idé, då blir vi ännu bättre på att hjälpa alla gäster. Ja, och kanske känna oss mer trygga i stressiga situationer. Jag håller med. Vill du skriva ner våra idéer på paddan? Ja, jag kan börja nu. Säg gärna om du har fler förslag. Tack. Jag har en idé till om informationsblad till kunder. Det låter smart. Det kan lugna dem när de väntar. Ja, informationen hjälper ofta till att minska missförstånd. Vi har många bra tankar idag. Det känns bra. Vilken mysig nattmarknad, eller hur Anna? Ja, verkligen Erik. Det är så livligt här. Jag gillar alla färgglada lampor. Och så många olika stånd med mat och saker. Har du varit på en nattmarknad förut? Nej, det är min första gång. Du då? Jag besökte en i Göteborg en gång, men den här är större. Vad tycker du bäst om hittills? Jag tycker om doften av grillad mat.
Jag håller med. Ska vi prova något att äta? Ja, jag vill testa de där grillspetten. De ser jättegoda ut och frukten bredvid också. Skulle du våga smaka den där starka såsen? Jag är lite feg, men kanske lite. Haha, jag kan vara försökskanin först. Modigt, Erik. Kanske hittar vi nya favoriträtter. Tror du det finns något sött att köpa också? Ja, där säljer någon chokladmunkar. Vi måste prova dem efter maten. Absolut. Jag gillar sötsaker mycket. Det är trevligt att gå här tillsammans, tycker du inte? Jo, jag känner mig glad. Marknaden är så speciell. Titta, där borta spelar någon gitarr. Ska vi gå och lyssna ett tag? Ja, musik gör marknaden ännu bättre. Folk dansar lite också, ser du? Haha, ja, jag vågar nog inte dansa ikväll. Det är okej, vi kan bara titta. Vill du köpa något att ta med hem? Kanske en liten souvenir, kanske något handgjort. Bra idé, kanske hittar vi något fint tillsammans. Ja, den här kvällen kommer jag minnas länge. Hej Erik! Vad tungt det var att lyfta den där lådan. Hej Anna, ja, vissa lådor väger verkligen mycket. Brukar du bära tunga saker ofta här på lagret? Ja, nästan varje dag. Kartonger och maskiner är tunga. Det verkar jobbigt för ryggen. Får du ont ibland? Ibland faktiskt, speciellt när jag lyfter fel. Jag försöker använda benen mer än ryggen när jag lyfter. Det är smart, så säger arbetsledaren också. Vilka andra yrken lyfter mycket tungt, tror du? Kanske byggarbetare och brandmän, vad tycker du? Jag håller med, mina kusiner jobbar på en fabrik. De lyfter stora paket hela dagarna. Oj, starka kusiner du har då. Ja, speciellt Maria. Hon tränar mycket också. Bra, då kanske hon orkar bära ännu mer snart. Känner du någon som jobbar på byggen? Min pappa är snickare i Malmö, han bär plankor ofta. Det låter tungt. Blir han aldrig trött? Jo, men han gillar att röra på sig. Jag tycker det är svårt att bära tunga saker länge. Ja, man måste ta pauser och dricka vatten. Har vi någon vagn att använda här när det är tungt? Ja, vi har en pirra där borta. Vill du prova den? Gärna. Det är mycket bättre att rulla än att bära. Precis, och det är säkrare för kroppen också. Hur länge har du jobbat här på lagret, Erik? I 2 år. Jag gillar att det är ett aktivt jobb. Jag har bara jobbat här i 3 månader. Du lär dig snabbt. Det märks att du är stark. Tack, men ibland saknar jag mitt gamla kontorsjobb. Man blir i alla fall stark av detta arbete. Absolut, men lite kaffe efteråt är också bra. Ja, fika är dagens höjdpunkt. Har du sett hur många som sover på tunnelbanan idag? Ja, det verkar vara väldigt vanligt, speciellt på morgonen. Jag förstår det. Vissa pendlar ju varje dag till jobbet. Precis. Många i Stockholm åker långt varje dag. Jag heter Elin förresten. Trevligt att träffas. Jag är Erik. Trevligt att träffa dig också, Elin. Kan du själv sova på tåget? Nej, jag är alltid rädd att missa min station. Samma här. Jag tittar ut genom fönstret hela tiden. Men några verkar sova väldigt djupt, eller hur? Ja, till och med när tåget bromsar kraftigt ibland. Jag såg en gång någon som snarkade högt. Oj, det kan bli pinsamt om de vaknar plötsligt. Ja, alla tittar på dem och ler lite försiktigt.
Jag undrar hur de lyckas slappna av så mycket. Kanske är de vana. Vissa reser varje dag samma tid. Jag tror också det. Rutiner gör det enklare. Jag bor i Sundbyberg, så det tar nästan 30 minuter hit. Då förstår jag att man vill vila på resan. Är du från Stockholm? Nej, jag flyttade hit från Uppsala för några år sedan. Då kanske du också har långa resor ibland. Ja, särskilt när jag besöker mina föräldrar. Läser du eller lyssnar du på musik på tåget ibland? Oftast lyssnar jag på poddar. Det gör mig avslappnad. Jag brukar läsa en bok eller kolla nyheter. Det låter trevligt, då går resan snabbare. Men ibland blir jag trött ändå och vill bara sova. Samma här. Tunnelbanan är nästan som ett andra hem. Ja, ibland känns vagnen som ett stort sovrum. Men jag hoppas de sover gott och vaknar i tid. Det hoppas jag också. Det vore jobbigt annars. Verkligen. Tack för samtalet, Elin. Tack själv, Erik. Ha en fin dag. Vilka bekväma kläder du har på dig, Erik. Tack mamma. Jag älskar att ha mjukisbyxor hemma. Ja, de ser väldigt sköna ut. Var köpte du dem? Jag köpte dem i Göteborg. Butiken heter Lindex. Jag brukar också ha speciella kläder hemma. De är gamla, men jag tycker om dem ändå. Jag förstår. Hemmakläder ska vara mjuka och lätta. Precis! Inga jeans eller skjortor för mig här hemma. Jag håller med. Jeans är för obekväma i soffan. Brukar du byta om direkt när du kommer hem? Ja, nästan alltid. Det känns skönt att slappna av. Jag med. Mina tofflor väntar alltid vid dörren. Och min gamla stickade tröja, den används bara här. Min favorittröja har ett hål, men jag slänger den inte. Kasta inte, det är ju din hemmatröja. Exakt, det gör inget om den är lite sliten. Vad tycker du om mina mysbyxor då? De är fina, ser varma ut. Är de nya? Nej, jag har haft dem i flera år tror jag. Jag sparar mina bästa kläder till när jag går ut. Samma här. Hemma vill man bara ta det lugnt. Det känns som en svensk tradition nästan. Ja, speciellt på vintern, då vill man ha det varmt. Jag minns att mormor hade speciella stickade sockor. Så mysigt. Jag borde skaffa några såna också. Jag kan sticka ett par till dig om du vill. Det vore snällt mamma, gärna blåa då. Självklart, blått passar dig bra. Jag tror att hemmakläder ger lugn och trygghet. Ja, man känner sig hemma helt enkelt. Och när vi har fika tar vi på oss vanliga kläder. Nej, bara om gästerna är väldigt fina. Pappa, hur känns det att bo ensam nu? Det är ganska tyst här hemma utan dig. Jag tyckte huset var fullt av ljud när vi bodde här. Ja, men nu är det bara jag och radion. Saknar du att laga middag till familjen? Ibland gör jag det. Det var roligt att laga mat tillsammans. Bor du på samma sätt nu som innan? Nej, jag lagar enklare mat nu. Jag lagar mycket pasta i min lägenhet. Det låter gott. Lagar du ofta mat själv? Ja, nästan varje dag faktiskt. Men ibland saknar jag mammas köttbullar. Jag förstår det. Hemlagad mat är speciell. Vad gör du varje kväll nu för tiden? Jag tittar ofta på TV och går promenader. Det låter skönt. Jag träffar ofta vänner efter jobbet. Det är bra med sällskap. Känns din lägenhet ensam? Ja, ibland. Men jag gillar friheten. Det är skönt att bestämma själv.
Ja, men ibland är det tomt utan familjen. Saknar du att duka bordet för många? Ja, särskilt vid helger och högtider. Jag vet, julafton hemma var speciell. Du kan alltid komma hem till Sandviken på jul. Tack pappa, det känns bra att veta. Dörren är alltid öppen för dig, Emma. Jag är glad att vi ses nu och kan prata så här. Jag också. Det är viktigt att hålla kontakt. Familjen betyder mycket, även om vi bor isär. Ja, och du kan alltid ringa om du vill prata. Det ska jag göra. Hur är det med blommorna förresten? De växer fint på köksbordet. Jag tänker på dig när jag vattnar dem. Hej Erik, du äter alltid vid en annan tid än jag. Hej Anna. Ja, jag vet. Jag jobbar sent ofta. Jag åt middag 6:00 idag. Oj, jag hann inte hem då. Åt du ensam? Ja, bara jag och katten faktiskt. Stackars dig. Det är trist att äta ensam. Ja, det hade varit trevligare att äta tillsammans. Jag åt precis innan du kom till bordet nu. Jag såg din tallrik. Åt du pasta igen? Ja, pasta med tomatsås. Enkelt och snabbt. Jag lagade kycklinggryta. Vill du smaka lite? Gärna, det luktar gott i hela rummet. Varsågod, ta lite från min tallrik. Tack. Den är jättegod, Anna. Kul att du gillar den. Vi borde planera bättre. Jag kanske har fasta mattider på helgerna. Bra idé. Då kan vi sitta tillsammans ibland. På vardagar är det svårt, men på lördagar. Lördagar passar bra. Och kanske söndagar ibland. Ska vi laga mat ihop nästa lördag? Ja, vad vill du laga då? Hur vore det med lax och potatis? Det låter gott. Lax är typiskt svenskt också. Precis. Och lätt att laga i ugnen. Bra, då köper jag lax på fredag efter jobbet. Perfekt. Jag fixar potatis och grönsaker. Tänk om vi bjuder Sofia också. Jättebra idé. Hon gillar sällskap vid maten. Alla kan äta tillsammans och prata lite. Det blir mysigt och inte lika stressigt. Ja, och vi slipper äta ensamma. Vi gör så. Lördagsmiddag tillsammans. Toppen. Tack för sällskapet nu också, Erik. Hej, vilken fin bil du har, Erik. Tack, Anna. Det är en ny elbil jag köpte förra veckan. En elbil? Hur känns det att köra den? Det är väldigt tyst när jag kör. Jag gillar det mycket. Jag har bara kört bensinbil förut. Är det stor skillnad? Ja, elbilen startar snabbt och känns smidig. Hur laddar du den? Tar det lång tid? Jag laddar den hemma i mitt garage. Det tar några timmar. Det låter enkelt. Hur långt kan du köra på en laddning? Cirka 35 mil, men det beror på hur jag kör och vädret. Och bensinbilar behöver du bara tanka snabbt, eller hur? Ja, men jag slipper åka till macken ofta nu. Det är sant. Är elbilar billigare att köra långsiktigt? Ja, el kostar mindre än bensin och service är billigare. Hur känns det med miljön? Känns det bättre för dig? Absolut, det känns bra att slippa avgaser. Jag undrar om elbilar fungerar bra på vintern. Jo, det fungerar bra. Jag har testat när det var kallt. Behöver du byta batteri ofta? Nej, batteriet håller länge. Man byter bara efter många år. Det är bra. Hur dyr var bilen jämfört med en bensinbil? Den var dyrare att köpa, men jag får statligt bidrag. Bidrag? Det låter smart av regeringen. Ja, den vill att fler ska välja elbilar i Sverige.
Saknar du något med din gamla bil? Kanske motorljudet ibland, men det gör inget. Min pappa älskar motorljud. Han kör Volvo. Haha, Volvos motorer är fina, men el känns framtiden. Jag funderar på att också köpa elbil en dag. Fråga gärna om du vill testa att köra min bil. Tack Erik, det vill jag gärna. Spännande. Vi kan ta en kort runda i området om du vill. Ja, gärna. Då får jag prova den nya tekniken. Här är nyckeln, Anna. Varsågod och sätt dig. Hej Klara, hur mår du idag? Hej pappa, jag mår okej, tack. Jag såg att du är ledsen. Vill du prata? Ja, jag känner mig besviken över diplomet. Jag förstår. Är det gymnasieexamen du menar? Ja, jag klarade inte sista kursen i matematik. Det är inte lätt med matte ibland. Nej, jag försökte verkligen mitt bästa. Jag vet att du har kämpat hårt, Klara. Tack pappa, jag ville göra dig stolt. Jag är redan stolt över dig, oavsett resultatet. Alla mina vänner fick sina diplom. Du kan alltid försöka igen till hösten. Ja, jag får läsa om kursen till hösten i Uppsala. Det låter som en bra plan. Jag är lite nervös inför att börja om. Det är normalt. Nya starter kan vara svåra. Tror du att jag kan klara det då? Ja, det tror jag verkligen. Du är envis. Men tänk om jag misslyckas igen? Då försöker du en gång till. Ge inte upp. Tack för att du tror på mig. Du har alltid mitt stöd, Klara. Jag vill jobba som sjuksköterska en dag. Det vet jag. Du är snäll och duktig med människor. Jag måste klara matten först. En sak i taget. Du tar små steg mot målet. Hur skulle du göra om du var jag? Jag skulle plugga lite varje dag, kanske med en vän. Det är en bra idé. Jag ska fråga Elin om hjälp. Bra, ni kan studera tillsammans här i köket. Ja, det känns tryggt här hemma. Du är alltid välkommen att fråga mig också, Klara. Tack pappa, du betyder mycket för mig. Hej Erik, får jag prata om något personligt? Självklart, Lena. Jag lyssnar gärna. Hur mår du? Jag har tänkt mycket på min barndom senaste tiden. Var det något speciellt som hände då? Det var inte alltid så lätt när jag växte upp i Malmö. Mina föräldrar bråkade mycket när jag var liten. Det låter tufft. Hade du någon att prata med? Nej, jag var ganska ensam som barn. Jag förstår. Kände du dig utanför i skolan också? Ja, jag var ofta tyst och hade svårt att få vänner. Men du är alltid så vänlig nu. Hur blev det bättre? Jag träffade min bästa vän, Sara, när jag var 12. Hon hjälpte mig att känna mig mindre ensam. Vänner kan göra stor skillnad. Är ni fortfarande nära? Ja, vi pratar ofta fast hon bor i Göteborg nu. Vad fint. Pratar ni om allt möjligt? Ja, både roliga och svåra saker. Det är skönt. Det är viktigt att ha någon att lita på. Absolut. Hur var din uppväxt, Erik? Min barndom var ganska lugn, men vi flyttade ofta. Det var ibland svårt att få nya vänner. Jag förstår dig. Att flytta kan vara jobbigt. Ja, men det gjorde mig också starkare. Känner du att vi har blivit vänner nu? Ja, det känns bra att prata med dig, Lena. Detsamma, Erik. Det är viktigt att känna sig trygg. Vill du prata mer om din barndom? Kanske en annan dag. Det känns lättare nu. Jag finns här om du vill prata igen. Tack. Det betyder mycket för mig.
Tack själv för att du delar med dig. Vi ses på trappan imorgon också kanske. Ja, det gör vi. Ha en fin kväll, Lena. Tack detsamma, Erik. God natt. Hej Erik, kan vi prata en stund? Självklart, Anna. Vad tänker du på? Det handlar om mamma. Det är svårt att prata med henne. Jag har märkt det. Hon verkar ofta stressad nu för tiden. Ja, hon svarar kort eller byter ämne direkt. Jag försöker fråga om hennes dag, men hon vill inte berätta. Det känns som om hon är på dåligt humör ofta. Jag känner mig så hjälplös ibland. Har du frågat henne om något är fel? Ja, men hon säger bara att allt är bra. Jag tror inte riktigt på det. Kanske saknar hon pappa när han jobbar så mycket. Det tror jag också. Hon är ensam hemma i Sundsvall nu. Vi brukade titta på film tillsammans förut. Precis, vi skrattade alltid åt gamla svenska filmer. Vi kan bjuda hem henne på middag i helgen. Bra idé, jag kan laga hennes favoritgryta. Då känner hon sig kanske lite gladare. Jag hoppas det. Det gör ont att se henne så tyst. Vill du att jag också pratar med henne ensam någon gång? Ja, det vore snällt. Hon lyssnar mer på dig ibland. Jag kan föreslå en promenad i parken med henne. Det låter bra. Hon gillar verkligen naturen. Ja, särskilt på våren när allt blommar. Jag saknar hur vi brukade fika tillsammans här. Det var mysigt. Nu känns det lite tomt. Jag vill inte att vi tappar kontakten med mamma. Vi måste visa henne att vi bryr oss. Tack för att du lyssnar, Erik. Alltid, Anna. Vi är ju syskon. Ja, och familjen är det viktigaste vi har. Det håller jag med om. Vi fixar det här tillsammans. Andreas, tycker du att jag har förändrats med åren? Mamma, jag ser att du har blivit lite gråhårig, men du är alltid densamma för mig. Jag märker att kroppen känns annorlunda nu än för 20 år sedan. Ja, jag kan förstå det. Jag tycker ändå att du ser pigg ut. Jag försöker dricka te varje kväll och röra på mig lite grann. Jag gillar våra kvällsstunder vid köksbordet. Det tycker jag med. Det är mysigt att prata så här med dig. När jag var yngre trodde jag att 50 var gammalt. Men nu känns det inte så gammalt faktiskt. Du är fortfarande ung i hjärtat, mamma. Tack Andreas. Vad tänker du om att bli äldre? Jag oroar mig ibland för framtiden, men inte så mycket. Jag lär mig av dig att ta saker som de kommer. Det är viktigt att leva i nuet, tycker jag. Och att vara tacksam för små saker. Som att dricka te tillsammans till exempel. Ja, och att prata om livet. Jag minns när du var liten pojke, Andreas. Var jag busig då också? Ja, ibland. Men mest var du nyfiken och glad. Du brukade berätta sagor från Göteborg för mig. Och vi brukade baka kanelbullar tillsammans. Det skulle vi kunna göra igen någon dag. Ja, det vore mysigt. Traditioner är viktiga, tycker jag. Tror du att livet blir bättre när man blir äldre? Jag tror man blir klokare och mer lugn. Man lär sig vad som är viktigt i livet. Då hoppas jag att jag lär mig det också. Du har redan lärt dig mycket. Jag är stolt över dig. Tack mamma, jag är glad för allt du lär mig. Vi måste ta vara på tiden vi har tillsammans. Ja, jag kommer alltid vilja ha våra stunder ihop. Kommer du ihåg när vi var i parken i Göteborg? Ja, absolut. Jag var kanske 8 år gammal då.
Jag minns att det var en solig sommardag. För mig kändes det lite kallt faktiskt. Jaså? Jag minns värmen och skrattet. Jag var mest nervös när vi klättrade på stenen. Stenen var inte så hög, men du blev rädd, eller hur? Ja, jag trodde jag skulle ramla ner. Och jag skrattade så mycket för det såg roligt ut. Mamma tog många bilder på oss då. Jag blundade på de flesta bilderna. Typiskt. Jag tycker om att titta på de bilderna ibland. Jag tycker de är lite pinsamma faktiskt. Varför det? Jag tycker vi är söta där. Jag hade så konstiga kläder den dagen. Du hade din gröna tröja med grodan på. Och du hade rött hårband om jag minns rätt. Ja, det var mitt favoritband. Vi hade så roligt när vi spelade fotboll efteråt. Jag fick aldrig röra bollen. Du var för snabb. Men du gjorde mål en gång, det var kul. Jag minns att jag var stolt då. Vi åt glass på bänken där borta sen. Jag tappade min glass på gruset. Så synd. Jag minns att du blev ledsen, men jag delade min glass. Ja, du var alltid snäll mot mig. Minnet gör mig glad fortfarande. Jag blir lite generad men också varm i hjärtat. Det är härligt att minnas tillsammans, tycker jag. Ja, vi har olika minnen men båda är viktiga. Exakt, det är därför du är min bästa bror. Och du är min bästa syster, Elin. Hej, är du ledig? Jag måste till centralstationen. Hej. Ja, hoppa in. Vart sa du att du ska? Till Stockholms centralstation, tack. Absolut. Ingen fara. Sätt dig till rätta. Brukar det vara mycket trafik här vid den här tiden? Ja, tyvärr. Alltid kör på Sveavägen efter 5:00. Det känns som att det alltid är stopp här. Precis. Folk slutar jobbet nu så vägarna blir fulla. Hur lång tid tror du att det tar till centralen? Kanske 25 minuter om vi har otur med trafiken. Oj, det var länge, men jag har gott om tid. Vad bra. Ibland tar det bara 15 minuter. Känner du till något snabbare väg? Jag kan försöka ta en liten genväg genom Vasastan. Tack, det vore snällt. Gillar du att köra taxi? Ja, det är roligt att träffa nya människor varje dag. Pratar du ofta med dina passagerare? Ja, ofta. Det gör körningen roligare. Jag gillar att ta taxi på kvällarna, det känns tryggt. Det är många som säger så, speciellt på vintern. Står du i kö länge när du väntar på kunder? Ibland, vissa dagar finns det många taxibilar ute. Har du jobbat länge som taxichaufför? I 5 år nu. Jag började när jag flyttade till Stockholm. Kommer du härifrån? Nej, jag är från Uppsala egentligen. Jag har varit där. Uppsala är väldigt vackert. Ja, särskilt på våren med alla blommor. Jag tycker om att resa med tåg också. Det är snabbt, men taxi är mer flexibelt, tycker jag. Det håller jag med om, särskilt med tunga väskor. Nu närmar vi oss centralstationen. Vad bra, tack för den trevliga resan. Tack själv, ha en fin kväll. Du ser fundersam ut, Erik. Hur mår du idag? Jag vet inte, mamma. Jag känner mig lite vilsen. Vad tänker du på? Något som oroar dig? Jag vet inte vad jag vill göra med mitt liv. Det är okej, många känner så ibland. Du behöver inte ha alla svar nu. Mina vänner vet vad de vill jobba med, inte jag. Alla har sin egen takt, Erik. Jämför inte för mycket. Men ibland känns det som att jag står still.
Det viktigaste är att du fortsätter försöka. Finns det något du tycker är roligt just nu? Jag gillar att rita och spela gitarr. Du är duktig på båda. Har du tänkt på att studera konst? Inte riktigt. Jag är osäker på om det passar mig. Kanske kan du prova en kurs i Göteborg i sommar. Det låter spännande, men också lite läskigt. Att testa nya saker kan kännas så, men det är bra. Jag vill inte göra dig besviken, mamma. Du gör mig aldrig besviken, Erik. Jag vill att du är glad. Tack, mamma. Jag behövde höra det. Vi kan prata mer om olika möjligheter om du vill. Jag skulle vilja det. Det hjälper att prata med dig. Du vet, livet är som den här parken, fullt av stigar. Du kan alltid byta väg om något inte känns rätt. Det är sant. Jag har bara svårt att välja ibland. Det viktigaste är att du går framåt, ett steg i taget. Jag kan försöka ta det lugnt och se vart det leder. Precis. En dag i taget, Erik. Jag finns här för dig. Jag är glad att prata med dig här på bänken, mamma. Jag också. Det är fint att bara sitta här tillsammans. Luften, fåglarna, allt känns lite lättare nu. Livet är vackert, även om det inte alltid är enkelt. Tack, mamma. Jag känner mig bättre nu. Hej Erik, vad kul att se dig här på gatan. Hej, Anna. Ja, det var länge sedan. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Du då? Jag mår också bra. Tänk att vårt gamla kvarter har förändrats så mycket. Verkligen. Jag känner knappt igen mig längre. Minns du när det fanns bara små butiker här? Ja, och bageriet med doften av bröd varje morgon. Nu finns det en stor marknad istället där. Och kaféet på hörnet är borta. Jag saknar deras kaffe. Jag också. Det nya kaféet känns inte lika hemtrevligt. Kommer du ihåg gamla fru Svensson? Ja, hon bodde ju i huset bredvid mitt. Hon brukade alltid säga hej från sitt fönster. Nu bor där en ung familj med 2 hundar. Oj, jag har sett hundarna när jag går förbi. De verkar alltid så glada och livliga. Det är trevligt med lite liv i området ändå. Ja, men jag saknar det gamla lugnet ibland. Minns du när vi brukade leka på gården? Ja, vi sprang mellan träden och gömde oss. Nu är gården en parkering för bilar. Det är synd, men så är det med utvecklingen. Jag saknar gamla kiosken där du köpte glass. Haha, ja. Min favorit var alltid päronsplitt. Min med! Nu finns glaskiosken inte kvar alls. Nej, många av våra minnen är borta nu. Men det är roligt att tänka tillbaka tillsammans. Verkligen. Det är fint att minnas de gamla tiderna. Har du kvar kontakt med någon från området? Ja, jag pratar ibland med Karin från skolan. Vad roligt, vi borde ses fler gånger. Det tycker jag. Vi kan ta en fika här någon dag. Det låter toppen, Anna. Vi ses snart igen. Vi ses, Erik. Ha det så bra. Sara, kan vi prata lite? Ja, pappa. Vad vill du prata om? Jag har tänkt mycket på när du var liten. Okej. Vad menar du? Jag känner att jag inte var hemma så mycket. Du jobbade ju ofta långa dagar. Ja, men jag önskar att jag hade varit med dig mer. Jag förstår, pappa. Men jag visste att du älskade mig. Jag ville alltid ge dig det bästa livet. Jag har många fina minnen ändå. Minns du när vi gick till lekparken i Västerås? Ja, jag älskade de dagarna med dig.
Jag önskar att vi haft fler sådana stunder. Du gjorde så gott du kunde, pappa. Men jag saknade många viktiga ögonblick. Jag förlåter dig. Det var svårt för oss båda. Tack Sara, det betyder mycket för mig. Jag har aldrig tvivlat på din kärlek. Jag är stolt över dig och den du är idag. Tack, pappa. Jag är tacksam för allt du gjort. Jag vill vara mer närvarande nu, även om du är vuxen. Det tycker jag om att höra. Vi kan ses oftare nu. Vill du kanske fika med mig i helgen? Ja, gärna. Vi kan gå till vårt favoritcafé. Perfekt, jag vill göra nya minnen med dig. Det vill jag också. Vi har många år framför oss. Du är viktigast för mig, Sara. Du betyder mycket för mig också, pappa. Jag älskar dig, det hoppas jag att du vet. Jag älskar dig också. Alltid. Tack för att du pratar med mig om det här. Vi kan prata om allt, pappa. Jag är här för dig. Hej Erik, kan vi prata lite om min klass? Självklart Maria, vad tänker du på? Eleverna verkar omotiverade på sista tiden. De gör inte sina läxor eller deltar i lektionerna. Jag har märkt samma sak i min klass ibland. Det är svårt när eleverna inte vill delta. Har du några tips för att få dem mer engagerade? Jag brukar försöka variera undervisningen mycket. Spel, diskussioner och grupparbeten brukar hjälpa. Det låter bra. Jag använder mest traditionella metoder. Kanske borde jag prova fler interaktiva övningar. Ja, det kan vara värt att testa något nytt. Ibland gör en liten ändring stor skillnad. Jag oroar mig för att vissa elever hamnar efter. De säger att ämnet är svårt eller tråkigt. Har du testat att prata enskilt med dem? Ibland hjälper ett personligt samtal mycket. Bra idé. Jag ska fråga hur de mår och vad de tycker. Kanske kan de ge dig tips på vad som motiverar dem. Ja, elever har ofta bra idéer själva. Hur motiverar du dina elever till exempelvis matte? Jag försöker visa hur matematiken används i vardagen. De får lösa riktiga problem från livet utanför skolan. Det gör säkert ämnet mer intressant för dem. Jag kan prova något liknande med svenska. Kanske läsa texter som de själva väljer. Eller diskutera filmer och musik de gillar. Tack för tipsen, Erik. Jag känner mig mer hoppfull nu. Det är skönt att prata med någon som förstår. Det är vi lärare till för, att hjälpa varandra. Lycka till med din klass, Maria. Det löser sig nog. Tack. Samma till dig. Vi ses i lärarrummet sen. Adam, varför har vi så mycket pasta i skåpet? Jag gillar att alltid ha pasta hemma, Eva. Brukar du laga pasta ofta? Ja, det är lätt och snabbt att laga. Jag ser också många konserver. Vad är det? Det är tomater och bönor. De håller länge. Är det viktigt för dig att ha mat i reserv? Ja, jag gillar att vara förberedd. Har vi alltid ris hemma också? Ja, ris är också bra att ha. Vad använder du ris till oftast? Kanske till en gryta eller bara som tillbehör. Jag ser knäckebröd där uppe. Knäckebröd är typiskt svenskt. Det är gott och nyttigt. Brukar du äta det till frukost? Ja, ofta med smör och ost på. Finns det något du alltid saknar? Ibland glömmer jag köpa kaffe. Ja, vi behöver alltid kaffe på morgonen. Exakt, vi borde köpa ett extra paket nu.
Och vi har mycket mjöl också. Ja, ifall vi vill baka bröd eller pannkakor. Saknar vi någonting just nu, tror du? Vi har inga ägg kvar, tror jag. Vill du att jag skriver upp det? Ja, gärna. Lägg till mjölk också. Så, ägg och mjölk. Något mer? Jag tror det räcker för nu. Bra, då behöver vi inte handla så ofta. Precis, vi klarar oss länge med det vi har. Tack för att du tänker på att fylla skåpen. Det känns tryggt att alltid ha mat hemma. Hej, är du också på väg någonstans idag? Hej! Ja, jag väntar på mitt flyg till Köpenhamn. Och du? Jag ska resa till Barcelona ensam för första gången. Åh, vad spännande. Är du nervös eller glad? Lite båda faktiskt. Det känns lite pirrigt i magen. Det förstår jag. Har du rest själv förut? Nej, det är verkligen min första gång ensam utomlands. Vad modigt. Varför valde du Barcelona? Jag älskar spansk mat och konst. Det känns inspirerande. Ja, katalansk kultur är väldigt intressant. Precis. Och vädret är mycket bättre än hemma i Uppsala. Haha, ja, det regnar alltid hemma. Jag hoppas solen skiner hela veckan. Har du planerat vad du ska göra där? Jag ska besöka Sagrada Familia och gå längs stranden. Sen vill jag prova tapas på små restauranger. Det låter härligt. Har du ordnat boende? Ja, jag har hyrt ett litet rum nära centrum. Smart, då blir det lätt att ta sig runt. Jag måste bara lista ut hur tunnelbanan fungerar. Det brukar gå bra, det finns bra skyltar. Jag är ändå lite rädd att gå vilse. Alla går vilse någon gång. Det är en del av äventyret. Sant, jag har laddat ner en karta i mobilen. Bra tänkt. Har du packat allt du behöver? Jag tror det. Pass, biljett, tandborste, allt är med. Glöm inte mobilen och laddaren. Nej, det vågar jag inte. De ligger högst upp i väskan. När går ditt plan då? Om en timme. Jag är faktiskt lite tidig. Det är bättre att komma tidigt än att stressa. Verkligen. Jag tänkte dricka en kopp kaffe först. Lycka till på resan. Ta många bilder. Tack. Hoppas du får en fin resa till Köpenhamn också. Hej Anna, hur går det med dina studier? Hej Erik. Det går bra, men jag funderar mycket just nu. Vad funderar du på? Om jag ska fortsätta plugga eller börja jobba efter examen. Det är ett svårt val. Har du någon plan redan? Inte riktigt. Jag gillar att studera, men jag vill också tjäna pengar. Ja, det är skönt att ha egen lön, men studier kan ge bättre jobb. Precis. Mina föräldrar tycker att jag ska plugga vidare. Men många av mina vänner söker jobb direkt. Vad säger din syster? Hon jobbar ju redan, eller hur? Ja, hon började jobba efter gymnasiet i Malmö. Men ibland säger hon att hon borde ha läst vidare. Jag förstår henne. Jag tänker också mycket på det. Jag vill läsa en master, men ibland lockar ett jobb också. Vilket jobb skulle du vilja ha om du börjar arbeta nu? Kanske på ett IT-företag här i Lund. Och du? Jag skulle vilja jobba på ett bibliotek eller en skola. Det låter mysigt. Men tror du det är lätt att få jobb där? Kanske inte direkt. Många vill arbeta på bibliotek. Då kan det vara smart att fortsätta plugga ett tag till. Ja, men jag är lite trött på att sitta här och läsa varje dag. Jag förstår dig. Det känns ibland som det aldrig tar slut. Men om vi får bra jobb sen är det kanske värt det.
Jag tror det. Fler möjligheter om vi har examen. Jag skulle vilja resa lite också, kanske jobba utomlands. Det är en bra idé. Studier kan öppna dörrar till andra länder. Ja, det tänkte jag på igår när jag läste om Erasmus. Ska vi kolla på en master tillsammans, kanske utomlands? Jättegärna. Då känns det mer spännande att plugga vidare. Vi kan kolla på universitet i Tyskland eller Danmark också. Bra idé. Ska vi göra en lista här på kaféet nu? Ja, vi börjar direkt. Det känns roligare ihop. Hej Anna, hur mår du efter resan? Hej Erik, jag är ganska trött faktiskt. Ja, det var en lång dag. Väskan är tung också. Jag vet. Och rummet var inte riktigt som vi tänkt oss. Nej, det var mindre än på bilderna. Och utsikten är inte mot havet alls. Lite synd, men balkongen är mysig, tycker du inte? Jo, jag gillar att vi kan sitta här tillsammans. Fast jag ville verkligen bada i poolen idag. Jag också, men poolen var ju stängd för renovering. Visste du det innan vi kom? Nej, det stod inget om det i resebroschyren. Jag är ledsen, jag borde ha kollat hemsidan bättre. Det är okej, vi kan göra andra saker. Vi har ju guideboken här, vill du titta i den? Ja, låt oss se. Finns det något bra café i närheten? Här står att det finns ett konditori på torget. Jag älskar kanelbullar. Kanske går vi dit imorgon? Bra idé, jag vill prova svensk fika. Vi kan också besöka museet om vädret blir dåligt. Just det, jag såg några fina bilder på museet. Det blir säkert roligt, även om resan blev annorlunda. Ja, vi har ändå varandra och kan göra det bästa av allt. Du har rätt. Ska vi packa upp väskan nu? Vi kan göra det, men först vill jag sitta lite här. Det är skönt att andas frisk luft på balkongen. Och lugnt, jag hör bara fåglarna. Kanske blir morgondagen bättre än vi tror. Solen kommer nog tillbaka. Då åker vi till stranden. Det ser jag fram emot. Vi tar nya tag imorgon. Vi börjar med god frukost och nya planer. Ja, och vi glömmer dagens små problem. Det låter perfekt, Anna. Tack för att du är positiv. Hur känns det nu inför proven, Erik? Jag är ganska nervös, mamma. Det är så mycket att läsa. Jag förstår, det är många sidor med fakta. Har du gjort en plan för att plugga? Ja, jag har försökt. Men ibland känns det ändå överväldigande. Det är normalt att känna så ibland. Du pluggar mycket, du gör ditt bästa. Men tänk om jag får dåliga betyg. Betygen är viktiga, men din hälsa är viktigare. Ibland kan jag inte sova bra på nätterna. Vill du prata om vad som oroar dig mest? Det är mest matten och engelskan. Vi kan öva matte tillsammans om du vill. Tack mamma, det skulle hjälpa mycket. Kom ihåg att ta pauser också. En promenad i parken gör underverk. Ja, vi har fin natur här i Uppsala. Ja, det är mysigt att promenera vid ån. Tror du att andra också känner så här? Ja, de flesta elever är stressade före prov. Det är helt normalt att känna oro. Jag vill verkligen klara fysikprovet. Du är duktig på fysik, Erik. Ge inte upp. Ibland vill jag bara sluta tänka på skolan. Då är det bra att ta en paus och dricka te. Jag gillar att vi sitter här i köket och pratar. Det är viktigt att kunna prata om stress. Du kan alltid komma till mig om något känns jobbigt. Tack mamma, det känns bättre när vi pratar.
Vill du ha mer te eller smörgås? Ja, tack. Och kanske prata lite mer om matten. Oskar, varför vill du studera i Uppsala? Mamma, Uppsala universitet är väldigt bra. Jag vill studera biologi där. Men det är långt från Stockholm och vår familj. Jag vet, men jag vill prova något nytt. Saknar du oss inte om du flyttar så långt bort? Jo, jag kommer sakna er mycket. Det gör mig lite orolig, du är ju mitt enda barn. Jag kan ringa ofta och komma hem på helgerna. Det låter bra. Hur känns det för dig att bo ensam? Lite nervöst, men också spännande. Har du hittat någon studentlägenhet redan? Inte än, men jag har sett några på nätet. Hur långt är det från universitetet till lägenheterna? De flesta är nära, kanske 10 minuter med cykel. Okej, det låter tryggt. Vet du hur du ska laga mat? Jag kan laga pasta och koka ägg i alla fall. Det är en början. Du får ringa mig om du behöver hjälp. Tack mamma, jag kanske ringer varje dag först. Det får du gärna. Jag vill veta att du mår bra. Och glöm inte att sova ordentligt, Oskar. Jag ska försöka, jag lovar. Kommer du hem till jul då? Självklart, jag längtar redan efter din julmat. Vad fint! Vi kan också besöka dig i Uppsala ibland. Ja, det vore jättekul. Ni kan se min nya stad. Blir du nervös inför nya vänner och klassen? Lite, men jag hoppas alla är snälla. Du är social, det kommer gå bra. Tack mamma, du stödjer mig alltid. Det är klart, jag vill att du ska vara lycklig. Jag vet och jag är tacksam för det. Vi klarar det här tillsammans, Oskar. Ja, vi gör det. Jag älskar dig, mamma. Hej Lisa, hur gick din första dag i skolan? Hej pappa. Det var spännande men också lite nervöst. Jag förstår dig. Var lärarna snälla? Ja, de var snälla. Min klassföreståndare heter Anna. Det låter bra. Träffade du några nya vänner? Ja, jag pratade med en tjej som heter Sofia. Vi satt bredvid varandra på mattelektionen. Vad roligt. Vad åt ni till lunch idag? Vi fick köttbullar och potatismos i matsalen. Klassiskt. Tyckte du om maten? Ja, det var gott. Maten var bättre än jag trodde. Visade de dig runt i skolan också? Ja, Anna visade var biblioteket och gympasalen ligger. Bra, då hittar du runt. Har de många skolaktiviteter? Jag hörde om en bokklubb och en fotbollsklubb. Ska du vara med i någon klubb, tror du? Kanske bokklubben, jag gillar verkligen att läsa. Det passar dig. Hur var lektionerna då? De var intressanta, särskilt svenska och historia. Vad gjorde ni på svensklektionen idag? Vi skrev om oss själva och läste en kort berättelse. Det låter bra. Hur kändes det att presentera dig själv? Jag var lite nervös, men det gick bra ändå. Du är modig, Lisa. Fick du några svåra uppgifter? Nej, allt var ganska lätt första dagen. Det är skönt att höra. Är klassrummen fina? Ja, de är ljusa med stora fönster och nya tavlor. Härligt. Gillar du skolan så här långt? Ja, jag tror att jag kommer trivas här. Jag är stolt över dig. Det är ett stort steg. Tack pappa, din hjälp gjorde mig mindre orolig. Kom ihåg, du kan alltid prata med mig om allt. Jag vet, det känns tryggt. Tack för att du lyssnar. Hej Erik, hur har du haft det i veckan? Hej mamma, det har varit bra, men jag har varit lite trött.
Äter du ordentligt hemma hos dig själv? Ja, men ibland är det svårt att laga mat varje dag. Vad brukar du laga till middag då? Ofta pasta eller kanske en enkel soppa. Äter du grönsaker också? Ja, ibland. Jag gillar broccoli och morötter. Det är bra, men du behöver mer variation. Har du provat att laga lax någon gång? Nej, jag vet inte riktigt hur man gör. Det är enkelt. Jag kan visa dig någon gång. Det vore snällt. Fisk är nyttigt har jag hört. Ja, särskilt här i Sverige. Vi har mycket god lax. Jag har mycket pasta hemma, men nästan aldrig potatis. Potatis är också lätt att laga och mättande. Jag ska köpa potatis nästa gång jag handlar. Bra idé. Har du ätit frukost varje dag? Ofta bara kaffe och en smörgås. Försök äta lite frukt till också. Okej, jag gillar äpplen. Det kan jag göra. Handlar du själv ofta eller beställer du hem? Jag brukar handla själv. Ica på hörnet är nära. Har du någon gång lagat en svensk husmanskost? Nej, inte än. Vad ska jag börja med? Kanske köttbullar med potatismos. Det är klassiskt. Det låter gott. Kan du visa hur man gör dem någon gång? Självklart, Erik. Kanske i helgen. Ja, gärna. Då kan vi äta middag ihop. Vad mysigt. Matlagning är roligare tillsammans. Det tycker jag också. Jag vill gärna lära mig mer. Börja smått och våga testa nya recept. Tack för tipsen, mamma. Det känns bättre nu. Du är duktig, Erik. Jag är stolt över dig. Vilken fin snäcka du har där, Anna. Varifrån kommer den? Tack, Erik. Den kommer från Gotland. Jag var där i somras med min syster. Åh, Gotland är vackert. Hittade du snäckan på stranden? Ja, på Tofta strand. Det var soligt och varmt. Det låter underbart. Jag samlar också på souvenirer. Titta, här är ett vykort från min resa till Kiruna. Vad fint. Är det norrskenet på bilden? Ja, det var första gången jag såg norrsken. Jag vill också se norrsken en dag. Du borde åka dit på vintern. Det är magiskt. Jag älskar att resa i Sverige. Har du fler souvenirer? Ja, jag har en liten dalahäst från Mora hemma. Dalahästar är så söta. Samlar du också på magneter? Nej, men min bror gör det. Han har många från olika städer. Jag brukar köpa små stenar från platser jag besöker. De påminner mig om resan när jag ser dem hemma. Det är fint att ha minnen från olika platser. Har du någon speciell plats du vill besöka? Ja, jag vill åka till Abisko för att vandra. Min pappa var där som ung, han pratar ofta om det. Det finns fina vandringsleder där. Jag har sett bilder. Har du något resmål på din önskelista? Jag vill besöka Visby under medeltidsveckan. Det ser väldigt roligt ut med alla kläder och marknader. Det tror jag också. Jag gillar historia. När vi reser köper vi alltid ett vykort tillsammans. Det är en bra idé. Jag brukar skriva datum på mina kort. Då kommer man alltid ihåg när resan var. Ja, och man kan minnas små detaljer lättare. Jag hoppas vi kan resa någonstans tillsammans en dag. Det hoppas jag också, Anna. Vi har många drömmar. Vilka fina bilder, Erik. Var tog du dem? Tack, Anna. De är från min resa till Island förra året. Wow, Island ser fantastiskt ut. Vad gjorde du där? Jag vandrade mycket och såg norrskenet. Åh, norrsken. Det måste ha varit magiskt. Verkligen. Det fick mig att känna mig liten i världen.
Jag känner likadant när jag reser. Vart reste du mer? Jag har också varit i Italien och Norge. Jag älskar Italien. Där åt jag den godaste glassen. Vad roligt! Vilken stad besökte du? Rom och Florens. Historien där är fantastisk. Resor förändrar verkligen hur man ser på livet. Ja, man lär sig så mycket om andra kulturer. Och man får nya vänner från hela världen. Efter min resa till Spanien började jag studera spanska. Det är kul att lära sig nya språk när man reser. Precis, jag vill lära mig isländska nu. Har du något resmål du drömmer om? Jag drömmer om att besöka Japan en dag. Japan låter spännande. Vilken stad vill du se? Jag vill uppleva Tokyo och se körsbärsblommor. Det skulle jag också vilja. Man växer mycket av att resa. Ja, världen känns mindre när man lär känna nya platser. Verkligen. Jag har blivit mer öppen efter mina resor. Jag med. Man uppskattar också Sverige mer, tycker jag. Sant. Hemma känns lite speciellt efter en lång resa. Resor lär oss också att ta det lugnt och njuta mer. Ja, bättre fika och mer samtal som nu här på kaféet. Exakt. Fika är en av de bästa svenska traditionerna. Jag håller med. Vill du visa fler bilder? Gärna, och berätta mer om din Islandresa. Hej Erik, vad gör du med den gamla tidningen? Hej Anna, jag hittade den i lådan. Det är från mitt första jobb. Åh, vad spännande. Vad var ditt första jobb? Jag jobbade som kassör på ICA när jag var 16. Oj, ICA. Det är ju ett klassiskt första jobb här i Sverige. Ja, verkligen. Jag minns att jag var väldigt nervös. Hur fick du jobbet? Skrev du ett CV? Ja, jag skrev ett litet CV med hjälp av min pappa. Var det svårt att få jobbet då? Lite svårt, men chefen gillade mig direkt. Kommer du ihåg din första dag? Ja, jag hade på mig den där blåa uniformen. Jag var rädd att göra fel i kassan. Gjorde du många misstag i början? Inte så många, men ibland slog jag in fel pris. Kundernas pengar kan vara stressiga ibland. Ja, ibland blev kön lång och folk blev otåliga. Men du måste ha lärt dig mycket av det jobbet. Ja, jag blev bättre på att prata med olika människor. Och kanske bättre på huvudräkning också. Ja, det blev jag. Jag glömmer aldrig de små mynten. Hur länge jobbade du där? Jag jobbade där varje sommar under gymnasiet. Fick du vänner bland dina kollegor? Ja, Maria och Johan var mina bästa kollegor där. Vad brukade ni göra på rasterna? Vi drack kaffe och åt kanelbullar i personalrummet. Det låter mysigt. Saknar du det ibland? Ja, lite faktiskt. Det var enkelt och trevligt. Det är roligt att tänka tillbaka på sådana minnen. Ja, ibland är det skönt att minnas sina första jobb. Nu förstår jag varför du sparade uniformen. Den påminner mig om en bra tid i livet. Tack för att du berättade, Erik. Tack själv, Anna. Trevligt att dela gamla minnen. Hej Erik, tycker du att det är svårt att lära dig språk? Hej Anna. Ja, det är ganska svårt nu när jag är vuxen. Jag håller med. Svenska känns ibland som en utmaning. Jag glömmer ofta nya ord. Det känns frustrerande. Det händer mig också, speciellt med uttalet. Vissa ljud finns inte i mitt modersmål. Det är knepigt. Praktiserar du svenska utanför klassrummet? Ja, jag försöker prata med mina grannar i Uppsala.
Bra idé. Jag tränar på kaféer här i Stockholm. Men ibland vågar jag inte prata. Jag är rädd för misstag. Jag förstår dig. Jag blir också nervös ibland. Men folk här är oftast snälla och vill hjälpa till. Det är sant. Svenskar är tålmodiga. Vilket ord tycker du är svårast hittills? Jag tycker ordet sjuksköterska är väldigt svårt. Ja, det låter roligt när vi försöker säga det tillsammans. Brukar du läsa svenska böcker för att öva? Ja, lättlästa böcker är ett bra sätt att lära sig mer. Jag gillar barnböcker, de är enkla och roliga. Jag lyssnar på svensk musik, det hjälper mig också. Ibland skriver jag små berättelser på svenska. Åh, smart! Jag skriver dagbok för att träna mer. Hur lång tid har du pluggat svenska nu? Jag har pluggat i 8 månader. Det går långsamt, men jag lär mig lite varje dag. Jag också. Jag måste vara tålmodig med mig själv. Vi kan läsa läroboken tillsammans om du vill. Gärna, det är roligare att studera tillsammans. Kanske kan vi prata svenska varje vecka här. Bra idé. Då vågar jag prata mer också. När vi gör misstag lär vi oss mest, eller hur? Precis, ingen är perfekt från början. Tack för samtalet, Anna. Det känns bättre nu. Tack själv, Erik. Vi klarar det tillsammans. God morgon, Erik. Har du sovit gott? Ja, mamma, jag sov bra, tack. Jag såg att dina körskoleböcker ligger här på bordet. Ja, jag har pluggat lite. Det är mycket att läsa. Du vet att det är viktigt att ta körkort snart, eller hur? Jag vet, men jag känner mig lite nervös inför teoriprovet. Det är normalt att vara nervös. Vill du att vi övar tillsammans? Kanske. Det skulle vara skönt att få lite hjälp. Vi kan gå igenom trafikreglerna efter frukost om du vill. Det låter bra, mamma. Tack för att du vill hjälpa mig. Självklart. Har du bokat körlektion med din lärare i veckan? Nej, inte ännu. Ska jag göra det idag? Ja, det vore bra. Du kan ringa till trafikskolan i Lund. Okej, jag ringer senare. Jag behöver träna mer på att parkera. Parkering är svårt i början, men det blir lättare. När jag tog körkort tränade jag mycket på parkering med morfar. Var det svårt för dig också? Ja, särskilt att fick parkera, men jag lärde mig till slut. Jag hoppas att jag också klarar det. Klart du gör. Du har tålamod och är försiktig i trafiken. Tror du att jag kan köra upp om en månad? Det beror på hur mycket du tränar, men jag tror på dig. Tack, mamma. Det betyder mycket för mig. Du kommer klara det. Vi kan öva tillsammans på helgen. Ja, gärna. Kan vi köra ut till Sjövägen som vi gjorde förra gången? Självklart. Där finns lugna gator och bra övningsplatser. Jag tar med körskoleboken då också. Vi kan läsa frågor tillsammans. Bra idé. Du kan också prova några test på datorn. Vet du om det finns fler lediga tider på trafikskolan? Vi kan titta på deras hemsida efter frukosten. Tack, mamma. Jag ska försöka ta mitt körkort snart. Jag är stolt över dig, Erik. Du kommer att klara det. Hej, Erik. Vad tycker du om att ha bil här i Stockholm? Hej, Anna. Jag vet inte riktigt. Det känns onödigt ibland. Jag håller med. Tunnelbanan går ju nästan överallt. Ja, och bussarna är ganska snabba också. Men ibland vill jag åka till IKEA och köpa mycket saker. Då känns bil ganska bekvämt, eller hur? Sant. Ska man bära tunga kassar är bil perfekt.
Men det är dyrt att parkera här i centrum. Ja, verkligen. Parkeringsplatser är svåra att hitta. Har du sett priserna på bensin nu för tiden? Ja, så dyrt. Dessutom måste man betala trängselskatt. Och försäkring, service, reparationer, det kostar mycket. Jag bor nära jobbet, så jag cyklar nästan alltid. Smart! Jag gillar också att gå till jobbet ibland. Det är bra för miljön och man får motion. Ja, och man slipper stressa i trafiken varje morgon. Men tänk om man vill åka ut till landet. Då är bil väldigt bra, särskilt om man är flera. Min syster hyr oftast bil när hon behöver. Det är ett bra alternativ. Man slipper äga bilen då. Exakt, man kan boka bil bara för helgen. Har du använt bilpool någon gång? Ja, några gånger. Det var lätt och fungerade bra. Jag har funderat på att prova bilpool faktiskt. Det är värt att prova, speciellt i storstan. Jag oroar mig ibland för att missa sista tåget dock. Har du råkat ut för det någon gång? Ja, en gång fick jag ta taxi hem mitt i natten. Sådant händer, då känns bil säkrare ibland. Sant, men för det mesta klarar man sig bra utan bil här. Ja, men ibland drömmer jag om en egen liten bil ändå. Kanske en elbil i framtiden. Det vore ju perfekt för Stockholm. Hej, välkommen till verkstaden. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej, min bil låter konstigt. Jag är orolig. Jag kan titta på bilen. Kör du ofta i Stockholm? Ja, jag kör varje dag till jobbet. Trafiken är svår ibland. Det förstår jag. Många gör små misstag i trafiken. Vilka misstag är vanligast, tror du? Ett vanligt fel är att glömma kolla oljan. Många fyller inte på motorolja i tid. Oj, det har jag glömt ibland. Är det farligt? Ja, motorn kan skadas utan tillräckligt med olja. Finns det andra saker som man ofta glömmer? Många glömmer att kontrollera däcktrycket. Jag vet inte ens hur man gör. Det är enkelt. Jag kan visa dig sen om du vill. Tack, jag vill gärna lära mig det. En annan sak är att folk kör med slitna torkarblad. Jag märkte det förra veckan när det regnade. Bra att du märkte det. Då ser du bättre när du kör. Vad tycker du om att köra för fort? Att hålla rätt hastighet är väldigt viktigt. Jag försöker följa reglerna, men ibland blir jag stressad. Det är lätt att bli stressad i rusningstrafik. Ibland glömmer jag att använda blinkers. Kom ihåg blinkers. Det hjälper andra trafikanter. Ja, jag ska tänka på det. Något mer jag borde veta. Kolla bromsarna regelbundet också. Byter du bromsbelägg här på verkstaden? Ja, vi kan byta både bromsbelägg och däck. Perfekt, jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Vill du boka en tid för service nu? Ja, gärna. När har du en tid ledig? Jag har en tid på torsdag morgon. Passar det? Torsdag morgon passar bra. Tack så mycket. Varsågod, vi ses då och jag visar dig däcktrycket. Är du redo för intervjun, Erik? Jag vet inte, mamma. Jag är så nervös. Det är normalt att vara nervös. Det betyder att du bryr dig. Tänk om jag glömmer vad jag ska säga. Andas djupt. Du har övat mycket. Ja, men jag glömmer ofta saker när jag är stressad. Ta en paus och titta på dina anteckningar igen. Okej, frågar de ofta om fritidsintressen? Ja, det kan de göra. Vad vill du berätta om? Jag kan prata om fotbollslaget i Uppsala.
Bra idé, det visar att du är en lagspelare. Jag är också orolig över vad jag ska ha på mig. Din kostym ser snygg ut. Du kommer vara stilig. Tack mamma, slipsen passar också, eller hur? Ja, blått passar dig. Den ser professionell ut. Måste jag säga bästa hälsningar när jag hälsar? Nej, säg bara hej, le och presentera dig. Hej, jag heter Erik Andersson. Just så, det låter vänligt och självsäkert. Tänk om de frågar om svagheter. Du kan säga bara att du vill lära dig mer och utvecklas. Bra tips mamma, jag ska försöka minnas det. Kom ihåg att ställa frågor om jobbet också. Som vad? Kan du ge ett exempel? Du kan fråga om arbetsuppgifter eller teamet. Okej, kanske. Hur ser en vanlig arbetsdag ut? Perfekt fråga, Erik. Jag hoppas de tycker om mig. Det kommer de göra. Du är smart och vänlig. Tack mamma, jag mår lite bättre nu. Du klarar det. Jag tror på dig. Jag ska försöka göra mitt bästa. Det är allt som räknas. Lycka till, Erik. Hej Anna, vad tycker du om att bo här i Stensta? Hej, Erik. Jag tycker faktiskt om det. Det är lugnt här. Ja, det är mycket tystare än i Stockholm. Och jag känner nästan alla som bor här. Det känns tryggt. Jag håller med, folk hälsar alltid på gatan. Precis, och bageriet här är mitt favoritställe. Ja, deras kanelbullar är fantastiska. Visst är de. Det luktar alltid så gott utanför fönstret. Jag brukar handla bröd här varje morgon. Jag med. Man slipper långa köer, det är skönt. Men ibland saknar jag större affärer. Sant, vi har bara den lilla mataffären vid torget. Men det är också charmigt, tycker jag. Ja, man stöter alltid på någon man känner. Vad gör du helst på helgerna här? Jag promenerar ofta i parken, det är så grönt och fint. Och du då, vad tycker du bäst om? Jag gillar lugnet och naturen runt staden. Jag fiskar ibland vid sjön, det är avkopplande. Åh, vad härligt. Jag simmar där varje sommar. Det låter mysigt, vi har många fina platser här. Ja, och barnen kan leka utomhus utan problem. Det är sant, det känns säkert för familjer. Men ibland känns det lite ensamt på vintern. Ja, det är färre folk ute då, men det är ändå trevligt. Man kan alltid ta en fika på bageriet som nu. Ja, det är en bra plats att prata och träffa vänner. Jag skulle ha svårt att bo i en storstad nu. Jag också, jag trivs här i lilla Stensta. Det gör jag med. Här känns livet lite enklare. Och godare tack vare bageriet. Ska vi gå in och köpa varsin kanelbulle? Ja, det gör vi. Det är dagens höjdpunkt. Hej, välkommen till kliniken. Jag heter Elin. Hej Elin, jag heter Johan. Tack för att jag fick komma. Så trevligt att träffa dig. Är det här första gången du adopterar? Ja, det är min första gång. Jag är lite nervös. Det är helt normalt. Att ha ett djur är ett stort ansvar. Jag vet, jag vill göra det på rätt sätt. Bra att höra. Djuren behöver kärlek, tid och omsorg. Vilket djur vill du adoptera idag? Jag tänker på den lilla katten där. Hon är väldigt söt, eller hur? Ja, hon verkar så lugn och snäll. Hon är också lekfull och tycker om barn. Jag har 2 barn hemma. De älskar djur. Perfekt. Har din familj tid för en ny vän? Ja, vi har pratat mycket om det här hemma. Det är viktigt.
Katten behöver daglig mat och omtanke. Vi planerar att mata henne på morgonen och kvällen. Super! Ni måste också borsta henne ibland. Vi har köpt en borste och lite kattmat redan. Vad bra! Glöm inte att katten behöver besöka veterinären. Hur ofta måste hon gå till veterinären? Vanligtvis en gång om året för vaccination och kontroll. Okej, det kan vi ordna. Hon måste kanske vaccineras nu. Ja, vi vaccinerar henne idag innan ni åker hem. Tack, det känns tryggt att veta. Ni får också ett hälsopass att ta med. Katten behöver leksaker och en bädd. Har ni det? Ja, vi har köpt en mjuk kattbädd och några leksaker. Toppen! Tänk också på att katten kan vara blyg först. Vi ska ge henne tid att lära känna oss. Bra, det är viktigt med tålamod. Tack för all hjälp, Elin. Jag känner mig redo nu. Lycka till med er nya familjemedlem, Johan. Grattis till din första lägenhet, Emma. Tack pappa, jag är så glad att den är min nu. Det ser väldigt fint ut här. Har du packat upp allt? Inte riktigt, men jag har börjat med köket. Det är smart. Köket är viktigt. Hur känns det? Det känns lite konstigt, men mest roligt. Saknar du redan ditt gamla rum hemma? Ja, lite. Men det är spännande att bo själv. Jag förstår det. Var det svårt att hitta lägenhet? Ja, det var inte lätt. Uppsala är dyrt. Din mamma och jag tror att du klarar dig bra här. Jag hoppas det. Jag måste lära mig laga mat själv nu. Jag kan ge dig några enkla recept om du vill. Gärna. Kan vi laga något tillsammans snart? Självklart. Vi kan fixa det i helgen. Vad tycker du om soffan? Den är ny. Den ser skön ut. Får jag prova? Ja visst, sätt dig. Den är faktiskt väldigt bekväm. Bra val. Har du fått hjälp att bära in sakerna? Ja, Olle hjälpte mig med de tunga lådorna. Vad bra. Är det några saker du saknar? Jag har ingen kaffebryggare än och några lampor. Vi kan åka till Ikea på lördag om du vill. Super! Jag behöver också en gardin till fönstret. Gardiner gör det mysigare. Vilken färg vill du ha? Jag tänkte blå eller grå. Vad tycker du passar bäst? Blå är fint och lugnande. Prova det. Okej, jag provar blå. Tack för tipset. Hur går det med grannarna? Har du träffat någon? Ja, en granne heter Anna. Hon bor ovanför mig. Kul. Det är alltid bra med snälla grannar. Verkligen. Hon gav mig till och med en blomma. Vad trevligt. Nu känns det lite som hemma, va? Ja, sakta men säkert. Det ska nog gå bra här. Hej Anna, vad mysigt att sitta här tillsammans. Ja, Erik. Jag älskar det här lilla kaféet. Jag har tänkt på nya saker jag vill lära mig. Åh, vad spännande. Som vad då? Jag vill lära mig att spela gitarr en dag. Musik känns så roligt och fritt. Det låter kul. Jag har alltid velat lära mig baka. Min farmor brukade baka varje söndag. Vilket fint minne. Vad vill du baka först? Kanske kanelbullar. De luktar så gott. Kanelbullar är verkligen Sveriges stolthet. Ja, särskilt på kanelbullens dag, eller hur? Precis. Jag vill också prova på att måla. Oj, har du målat förut? Nej, inte direkt. Jag ritade ibland som barn. Du borde testa en kurs i akvarellmålning. Bra idé. Skulle du vilja gå i en kurs tillsammans? Ja, gärna. Då kan vi lära oss nya saker ihop. Vad skulle du mer vilja lära dig?
Jag vill lära mig prata bättre engelska. Det vore bra när jag reser till London. Engelska är viktigt. Jag vill öva min franska. Har du varit i Frankrike någon gång? Ja, jag besökte Paris för 2 år sedan. Det låter underbart. Åt du croissant där? Självklart. Och drack mycket kaffe. Vi borde ha en språkdag här ibland. Bra idé. Vi kan prata olika språk varje vecka. Och kanske lägga till ett bakverk varje gång. Perfekt. Då får vi både språk och fika. Jag tycker om att ha mål att sträva efter. Jag också. Vi peppar varandra till att våga prova. Ja, tillsammans kan vi lära oss mycket mer. Hej Erik, vad fint väder idag. Hej Anna. Ja, det är verkligen soligt. Jag gillar att promenera hit till parken. Jag brukar ta bilen ibland, men det är dyrt. Jag har ingen bil. Det känns faktiskt ganska skönt. Verkligen. Saknar du inte bilen ibland? Nej, jag cyklar eller åker buss när jag behöver det. Det låter enkelt, men är det inte jobbigt ibland? Det är bra för hälsan att gå och cykla. Och jag sparar pengar på bensin och parkering. Det är sant, bensinpriserna är höga nu. Dessutom slipper jag stressen i trafiken. Jag blir ofta stressad när jag måste hitta parkering. Ja, det är svårt att hitta plats här i centrum. Hur gör du när det regnar då? Jag har ett stort paraply och ibland tar jag bussen. Jag är lite lat, jag gillar att köra bil. Men det är också bra för miljön att inte ha bil. Du har rätt. Mindre bilar betyder mindre avgaser. Och staden blir tystare och renare utan bilar. Ja, jag tycker om när det är lugnt här i parken. Man kan lyssna på fåglar och känna doften av blommor. Det är sant, jag borde gå mer som du. Du kan börja med små promenader varje dag. Kanske ska jag prova cykla till jobbet imorgon. Det tycker jag. Det är lätt att cykla i Uppsala. Tack för dina tips, Anna. Varsågod Erik. Livet utan bil är faktiskt enkelt. Och vi får mer tid ute i naturen. Du har övertygat mig. Jag ska prova mer i sommar. Bra. Vi kan promenera tillsammans någon gång. Gärna. Nästa vecka i parken igen. Det passar perfekt. Vi ses då. Hej Erik, tycker du om djur? Hej Anna. Ja, jag älskar djur, speciellt katter. Jag också. Min katt Milla ger mig mycket glädje. Visst är det lugnande att ha henne nära. Ja, katter gör hemmet mysigare. Jag känner mig mindre stressad när Milla spinner. Jag brukade vara lite ensam innan jag hade en katt. Nu känns vardagen mycket bättre. Jag har hört att djur hjälper mot ensamhet. Precis, de lyssnar alltid och dömer aldrig. När jag hade hund mådde jag också bättre. Vi gick ut varje dag. Det var skönt för både mig och hunden. Motion är viktigt. Med djur får man gå ut mer. Det är lättare att prata med folk när man har hund. Ja, hundägare hälsar ofta på varandra. Fast jag tycker om katter mest. Milla är så lugn. Hon gör mig glad varje dag. Känner du till någon forskning om djur och hälsa? Ja, jag har läst att djur sänker blodtrycket. Det är fantastiskt. Så små djur, så stor hjälp. Barn som växer upp med djur är ofta mindre sjuka. Just det. Många allergier kan minska tack vare djur. I Sverige har många familjer hund eller katt. Ja, nästan alla mina vänner har något husdjur.
Vad tror du, kan djur känna hur vi mår? Jag tror det. Milla kommer till mig när jag är ledsen. Det känns tryggt, hon spinner och jag blir lugn. Det är fint hur djur kan förstå oss. Ska vi ge Milla lite godis nu? Bra idé, hon förtjänar något gott. Tack för att du pratar om djur med mig. Tack själv, det är alltid trevligt att prata om djur. God morgon Erik, sover du bra i natt? God morgon Anna. Ja, jag sov riktigt gott faktiskt. Vad härligt, vill du ha lite mer kaffe? Ja tack, det är så mysigt här vid köksen. Jag tycker om våra samtal på morgonen. Jag med, vad vill du prata om idag? Jag tänkte på yrken som ofta är underskattade. Ja, det finns många sådana jobb faktiskt. Till exempel städare. Många tänker inte på deras arbete. Sant, utan städare skulle det vara smutsigt överallt. Precis, och brevbärare också. De jobbar i alla väder. Ja, brevbäraren här i Malmö är alltid glad. Han hälsar varje morgon, oavsett om det regnar eller snöar. Jag beundrar det. Många tar deras arbete för givet. Vad tycker du om busschaufförer? De har också ett viktigt jobb. Jag tar ofta bussen. Jag med. Särskilt när jag besöker min mamma i Lund. Det måste vara stressigt ibland att köra buss. Ja, tänk på all trafik och passagerare. Och ändå hälsar de alltid vänligt. Jag tror att många undervärderar dem. Vad har du för erfarenheter, Erik? Min far var vaktmästare på en skola. Många barn visste inte hur mycket han gjorde för dem. Vaktmästare är verkligen oumbärliga. Jag minns vår vaktmästare på gymnasiet. Han löste allt. Ja, ofta märker man bara deras arbete när något går fel. Sant. Vi borde uppskatta dem mer, tycker jag. Jag håller helt med. Det lilla gör stor skillnad. Jag tror att respekt är viktigt oavsett yrke. Verkligen. Allas arbete betyder något för samhället. Vill du kanske äta en bulle till kaffet? Gärna Anna, tack. Låt oss fortsätta prata om detta. Hej Magnus, tack för att du kunde stanna kvar en stund. Hej Karin. Självklart, jag ville gärna prata om Elin. Jag förstår, Elin är duktig i många ämnen. Men jag tycker också att andra saker är viktiga. Vad menar du? Tänker du på hennes betyg? Ja, men inte bara betygen. Elin är väldigt hjälpsam mot sina klasskamrater. Oj, det är roligt att höra. Hon är snäll hemma också. Hon lyssnar alltid på andra och visar respekt. Vad fint, jag är stolt över henne. Det ska du vara. Sådana egenskaper är jätteviktiga. Till exempel samarbete och ansvar. Hur märker du det i klassrummet? Elin hjälper gärna till vid grupparbeten. Hon kommer alltid i tid och gör sina uppgifter. Jag försöker lära henne att vara noggrann. Det är bra att veta att det uppskattas i skolan. Absolut. Vi tittar på mer än bara provresultaten. Vi vill att barnen ska växa som personer. Hur kan vi hjälpa henne hemma med det? Uppmuntra att hon samarbetar och visar ansvar. Fråga hur hon har hjälpt någon idag. Bra tips. Ibland glömmer vi fråga om sådant. Är det viktigt att vara kreativ också? Ja, kreativitet är viktigt i många ämnen. Elin gillar att rita och hitta på berättelser. Hon målar ofta hemma. Hennes farmor är konstnär. Det märks. Hon bidrar ofta med nya idéer.
Det stärker både självförtroende och samarbete. Jag är glad att ni ser hela Elin, inte bara siffror. Vi vill se varje elev som en hel person. Betyg är viktiga, men egenskaper och värderingar också. Tack Karin, det känns tryggt att höra för oss föräldrar. Det är så lugnt här i parken, eller hur Erik? Ja, Sofia, jag tycker om att promenera så här. Jag med. Vad tänker du på just nu? Jag funderar på livet och vad som är viktigt. Intressant. Vad tror du är ett lyckat liv? För mig handlar det om att vara lycklig och frisk. Familjen är också mycket viktig, tycker jag. Jag håller med. Att ha vänner känns också viktigt. Jag uppskattar små saker i vardagen. Jag också. En kopp kaffe och ett gott skratt. Jag drömmer om att resa ibland. Vill du resa? Ja, jag vill se fjällen och Stockholm. Stockholm är vackert. Har du varit där mycket? Nej, bara en gång. Jag vill åka igen. Vad tror du? Är pengar viktigt för ett bra liv? Pengar är bra, men inte det viktigaste, tror jag. Jag håller med. Lycka kan inte köpas för pengar. Precis. Vänner och familj kommer först. Jag tänker också att hälsa är viktigt. Ja, att röra på sig och äta bra mat. Den här promenaden är bra för oss då. Verkligen. Jag gillar att vara ute i naturen. Jag med. Fåglarna låter så fint idag. Det är så tyst och rogivande här. Om du kunde ändra något i livet, vad vore det? Jag skulle vilja ha mer tid för mina barn. Det låter klokt. Tiden går så fort. Ja, ibland glömmer man vad som är viktigt. Vi påminner varandra idag, eller hur? Ja, det gör vi. Tack för samtalet, Sofia. Tack själv, Erik. Det var fint att prata så här. Vi borde göra det oftare. Hej, Erik. Hur är det att arbeta som egenföretagare? Hej Anna, det är ganska spännande faktiskt. Jag kan bestämma mina arbetstider själv. Det låter härligt. Kan du jobba hemifrån varje dag? Ja, ofta sitter jag här vid skrivbordet. Jag sparar mycket tid utan att pendla. Jag förstår, men är det inte svårt ibland? Jag menar, du har inte kollegor att prata med. Jo, det kan bli ensamt ibland. Då saknar jag fikapauser med kollegor. Ja, de där fikapauserna på jobbet i Göteborg. Men har du mer tid för familj och vänner nu? Ja, absolut. Jag kan träffa min familj oftare. Och jag kan ta en paus när jag vill. Det låter som en stor fördel. Men hur är det med inkomsterna? Stabilt? Det är inte alltid säkert. Ibland tjänar jag mindre. Ibland har jag mycket jobb, ibland nästan inget. Oj, det låter stressigt. Hur klarar du det? Jag måste planera ekonomin noga. Jag förstår. Själv gillar jag fast lön varje månad. Ja, det kan vara skönt med trygghet. Hur gör du med semester? Kan du vara ledig? Jag kan ta semester när jag vill, men då får jag inget betalt. Svårt val. Frihet eller säkerhet, eller hur? Ja, ibland saknar jag fast arbete på kontor. Men du kan välja dina projekt själv, eller hur? Precis. Jag väljer de mest intressanta jobben. Det är inspirerande, pröva nya saker och träffa nya kunder. Ja, och jag utvecklas hela tiden. Jag funderar ibland på att bli egen också. Det är spännande, men tänk på både för- och nackdelar. Ja, tack för att du delar dina erfarenheter, Erik. Varsågod, Anna. Fråga om du undrar något mer.
Hej Erik, jag har så svårt att hålla koll på min ekonomi. Hej Anna! Ja, det är lätt att tappa kontrollen ibland. Varje månad undrar jag vart pengarna tar vägen. Jag vet, mina kvitton ligger överallt på bordet. Igår försökte jag räkna allt med miniräknare. Men summan blev fel hela tiden. Jag brukar använda Excel på datorn. Det hjälper mig att se hur mycket jag spenderar. Jag har aldrig provat Excel. Är det svårt? Nej, det är ganska enkelt med lite övning. Jag handlar mycket på ICA utan att tänka efter. Jag också, särskilt mat och kaffe drar iväg. Har du något tips för att spara pengar? Jag försöker skriva en inköpslista innan jag går ut. Och jag undviker att köpa godis spontant. Det låter smart. Jag kanske borde göra en budget. Ja, börja med att skriva upp fasta utgifter. Så som hyra, el och internet, eller hur? Ja, precis. Räkningar först, nöjen efteråt. Jag drömmer om att kunna spara till en resa. Vart vill du åka? Jag vill besöka Göteborg och se havet. Det är en fin stad. Sparande är viktigt då. Men ibland blir jag stressad av pengar. Det är normalt att känna så. Vi alla gör det. Tack för att du pratar om det med mig, Erik. Det är lugnt, Anna. Vi kan hjälpas åt. Vill du testa att göra en budget ihop nu? Ja, gärna. Vi kan börja med att sortera kvitton. Bra idé. Jag har en hög här till vänster. Och jag samlar mina här till höger. Kanske känns allt lättare när vi är två. Absolut. Tillsammans löser vi det här. Grattis Emma. Hur känns det med din första lön? Tack pappa. Det känns jättebra och lite ovant. Det är stort. Hur mycket fick du ut om jag får fråga? Jag fick 13 000 kronor efter skatt. Det är ett bra första steg. Har du några planer för pengarna? Jag tänkte spara lite och kanske köpa nya skor. Sen vill jag bjuda Linnea på fika också. Bra idé att spara. Hur mycket vill du lägga undan? Kanske 3 000 kronor till mitt sparkonto. Det låter klokt. Då har du kvar 10 000 till annat. Ja, hyran är 4 000 kronor. Mat och busskort kostar nog 2 000 tillsammans. Bra att du har koll på dina utgifter, Emma. Tack pappa. Vad brukar du göra med din lön? Jag sparar lite varje månad och har en budget. Sen försöker jag undvika onödiga köp. Jag vill göra likadant. Har du några tips? Gör en lista på vad du behöver och håll dig till den. Och försök inte handla mat när du är hungrig. Det låter smart. Jag älskar fika, fast det blir dyrt. En hemlagad fika hemma är både billig och mysig. Sant, vi kan baka kanelbullar någon dag. Gärna, du kan bjuda på ditt jobb också. Ja, mina kollegor skulle bli glada. Jag vill också ge dig en liten present. Det behövs inte, Emma. Din glädje räcker för mig. Men jag vill ändå. Du har hjälpt mig så mycket. Tack, det värmer. Spara resten till något speciellt. Jag vill resa till Göteborg i sommar. Då är det bra att lägga undan till resan redan nu. Jag är glad att vi pratar om pengar tillsammans. Det är alltid bra att prata om ekonomi. Jag är stolt. Tack pappa. Jag ska göra mitt bästa med min lön. Hej Anna, hur mår du idag? Hej Erik, jag mår bra, tack. Och du? Jag mår också bra. Är du redo för lite träning? Ja, jag är redo. Men ibland känns det svårt efter 40 år. Jag förstår. Det är vanligt att tänka så.
Men fysisk aktivitet är extra viktigt när vi blir äldre. Varför är det extra viktigt efter 40? Kroppen förändras då. Vi behöver hålla musklerna starka. Märker du stor skillnad hos äldre personer? Ja, många som tränar känner sig piggare och gladare. Det låter bra. Hjälper det också hjärtat? Absolut. Hjärtat blir starkare av rörelse. Jag vill gärna ha mer energi i vardagen. Då är regelbunden träning perfekt för dig. Vilken träning passar bäst för oss över 40? Promenader, simning och styrketräning är väldigt bra. Jag gillar att promenera i naturen nära Göteborg. Det är fantastiskt. Färsk luft och rörelse är en bra kombination. Måste man träna hårt för att må bättre? Nej, det räcker ofta med 30 minuter om dagen. Det låter inte svårt. Kan jag träna hemma också? Ja, du kan göra enkla övningar hemma som yoga eller stretching. Jag har provat yoga. Det känns lugnande för kroppen. Det är jättebra. Smidighet är viktig efter 40. Ibland är jag rädd att få ont när jag tränar. Värm upp långsamt och lyssna på kroppen, då går det bra. Tack Erik, jag vill börja träna mer nu. Det låter bra, Anna. Jag hjälper dig gärna. Tack för dina tips och ditt stöd. Inga problem. Det är kul att se när någon mår bättre. Jag ser fram emot nästa lektion. Jag också. Vi ses här i gymmet snart igen.